Hej alla! Jag visste inte att min kar var... Okej, jag ska förklara mig själv. För att micken ska starta så har jag gjort så att man måste komma till en viss gräns. Så det var bara det. Oftast sätter jag på micken, alltså, ja. Då ska vi se, ska vi lyssna på... Sweden Top 50. Vad kan de ha som är liksom topp? Den här, alltså på riktigt. Och jävla vad snyggt att fidget spinnern stängde av... ljudet. Jag bara så att ni vet, jag balanserar en fidget spinner på min kamera när jag filmar. Den var bra för 2 år sedan, men nu är den lite sönderspelad. Är ni redo? Jag är redo. Jag har mitt te här. Jag har min säng färdigbäddad, som ni kan se. Jag har städat. Vad är det jag säger i mina videos? Jag tänkte göra en grej av det här, att varje video säga samma sak, fast på ett lite annorlunda sätt. Hej alla, välkomna till en liten ny video på min kanal. I dagens video... ska vi spela ett spel som heter 25 year... Nej, det är Real or Photoshop. Så jävla trending nu för tiden. Basically så... som jag förstår det kommer jag få se bilder som är riktiga. Som inte har liksom blivit tagna på. Och sen det jag har sett av det här är liksom... ja, okej, okay, den här killen var inte sminkad och de har sminkat han efter. Så jävla dålig mark. Alltså det är ju Photoshop som har gjort spelet, så det är väldigt... Så nu trycker jag på start här. Så då har vi här första bilden då. Hon flyger. Vad fan, Photoshop! Hon är liksom... ska vi söka upp den här killen då? Look up. Det var inte riktigt det jag menade med. Ah, ja, skitsamma. Okej, okay, nej, ingen fusk. Så basically, det här är en tjej som går under vattnet. Jag tror att den är riktig. Det skulle kunna vara Photoshop för att det är ju mirroring, våran mest kända teknik när det gäller Photoshop. Och därför vill vi att du köper Photoshop. Så jag säger Photoshop. Exakt. Den här är ju jävligt sexy faktiskt. Jag måste fan kolla, vänta. När jag zoomar då går vi bara närmare med ögonen. Det här känns typ äkta på något sätt. Alltså grejen med det här skulle kunna vara något så här artwork. Jag säger, vad är det här för något? Ska man säga att det här är photoshopped eller ska man säga att det är riktigt? Vi kör Photoshop på den, det är säkert fel. Fan, nu blir jag så jävla arg. Tänker gå in på internet nu och kolla på bilder på Reinfeldt. Den här, jävla vilken bild det var. Den är ju så jävla hårt äkta. Men det var en väldigt fin bild. Den här är då fake för att man ser ju här att de här stjärnorna är så hårt inte där. För att det är helt enkelt en för bra... what the f... ja, jag kör på Photoshop. Jag hade ingen aning, jag bara gissade stenhårt. We have this feature called opacity. Man kan sänka opacity. Basically har han då målat sig själv så att det ser ut som att han är där, men eller han är det, menar jag. Ja, titta här. Okej, nu fuskade jag, men jag tänkte faktiskt trycka real. Det här känns som en sån där konstnär. Jävlar vad coolt ändå. Mm. Alltså om han... jag tror att den här är äkta. Låt mig förklara. Den här sitter fast i någonting. Så det är ingen pull-up stone. Här tror jag att han bara kört liquify. Så om vi tar en bild på... kan ta det här tror jag. Bilden. Så som ni såg... här har vi då hennes ögon. Det var svårt att bli. Okej, så här då. Okej, okay. Alltså ni ser ju redan nu hur bra det här kommer bli. Okej. Okay. Mm. Så där någonting. Där har vi då bilden som jag har gjort. Och nu ska ni få se hur originalet såg ut. Här är då bilden som de säger antingen ska vara real or fake. Ni ser ju då hur lätt det skulle vara att photoshoppa. Det är i alla fall photoshopped. Oj. På något sätt skulle det här vara lite deppigt om de inte lyckades få det här. Om vi säger så här. Om originalet var så här. Så
Så här är originalet då. Jag har suttit i 2 dagar och tagit bilder på den här killen som har hoppat. Och så råkar månen stå lite fel. Men tur att vi har Photoshop. Så jag gjorde bara så här. Alltså om den här är Photoshopad, då kommer jag bli så jävla deprimerad. Den här bilden skulle jag säga var riktig. För att alltså, det finns säkert någon. Det här är någon strand på något sätt. De har använt en jättekonstig GoPro som är liksom fisheye, fast ändå inte. Och sen är det här lite konstigt, men jag tror att det finns någonstans i världen finns den där grejen. Om du någonsin har sett en sköldpadda som har försökt fånga en frisbee, då är du för fan i. Jag ser att den här är photoshopped. Så bam. Den här är också photoshopped. Bam. Alltså jag är, I'm a savage. Funny? Savage? Yeah. Dab on them haters. I hope you're dabbing on them haters. Den här är säkert riktig. Jag tror han har något i fötterna. Det är som Michael Jackson. Den här är också riktig. 100%. Den här är fake. Alltså jag är on fire. Är det bara jag? Eller okej, okay, fan, jag har inga prov längre. Men när man hade prov så bara, om det var kryssfrågor så var det så här 1, 1, 1. Och sen efter fjärde då bara, nej men det kan ju fan inte vara 1 igen. Så då sa man 2. Om man har sagt Photoshop 4 gånger, då vet man att nästa måste vara real. Det här är Photoshop. Den här är också, den är riktig. Oj, här har vi då mitt resultat. Okej, så jag fick 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 stycken. Det är ändå helt okej. Men ja, det var kul att spela. Och nu tror ni att videon är slut. Det är den inte, för nu ska vi spela ett till spel som jag hittat. Jag är så jävla, jag planerar så jävla långt förväg. Det här är ett till Photoshop-spel. Det är inte Photoshop som gjort det här spelet, men det är liknande, för att det är någonting man kan göra i Photoshop. Så basically ska man rita streck. Gud vad mitt content är bra. I Photoshop, jag tror jag har det öppet, så kan du typ, ja, exempelvis kan du rita en låda här. Så ser ni att det blir en låda. Och då kan man ta typ, ja vad fan, man kan ta den här grejen och så kan man typ dra ut den och så blir det sådär. Ja, basically, det är hela poängen med det här spelet. Ska vi köra riktigt snabbt här, för det här är ju min specialitet. Jag skulle kunna skippa, men bara för att ni ska fatta, för att jag är expert på det här. Här har vi det. Don't screw up now, George. Även med George, men jag tyckte att det skulle passa bra. Vänta, var det allt? Jag hoppas det. Allt, allt. Tryck på allt. Oj, nej, nu stängde jag ner allt. Jag tycker att vi gör så här. Vi skippar tutorialen och börjar bara med bilen. Här har vi den. Det här kommer bli en fantastisk bil. Det kommer bli en Citroen. Och jalla, jag kan ju göra allt på en och samma gång. Eller? Nej, kunde jag inte. It's better to try than to not. Och jävla, titta på den där. Oj, nu får jag inte rita mer. Okej, det var ju ett problem. I'm having fun. Bam, bam, bam. Okej, nu är jag bara. Vänta, kan jag göra så här? Jag måste bara vara jävligt koncentrerad. Nej, okej, fan, det går inte. Ger upp det. Nej, vad sån. Men vad fan, ser ni att jag gör fel? Fan är problemet. Nu vet jag vad problemet är. Jag gick för långt. Ska vi kanske göra det här på något bättre sätt? Douglas, ska vi kanske gör om. Är ni beredda nu? Det gick verkligen inget bra. Jag vet hur man gör. Sen altar man ner hit. Kanske. Ho! Ho! Please hire me for Photoshop help. Okej, nu ska vi göra ett Ryanair-flygplan här. Basically vill vi göra så här nu då. Oj, vilket perfekt plan ju. Det här är ju otroligt faktiskt. Okej, så här gör vi och sen altar vi ner här. Så jävla bra det här. Det här kommer bli så bra. Jag hade en kvar. Titta, jag gjorde på 10 stycken. Oj, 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 oj. 5 nu. Va? This station has been completed with 5. What the fuck? Hur gör man det? En, kanske? 2. 3. Nej, vad fan. Det är ju omöjligt. Det är orimligt. Nej, men det är orimligt! Nu ska vi ha ett litet diadem, det heter inte ens det. Men vi låtsas för min skull, för att jag vill att det ska heta det. Vi vill ta det safe tycker jag. Så vi gör så här, och sen så, och sen
Nej, det där var verkligen sämst. Nu förstår jag. Jag förstår livet. Jag förstår ju livet. Varför har jag inte tänkt på det? Bara jag som inte med huvudet. Ja, det kan man. Jag förstod precis. Vänta. Finns det någon? Har jag gjort någonting? Clear stage X. Värdelös knapp. Funkar inte ens. Verkligen synd att inte... Det ser lite ut som en sko utan klack. Lite konstig klacksko, men... I would buy it. Tack som fan för att ni såg den här videon. Hoppas ni gillar den. Det här är en av de sista videosarna när jag sitter här. För att ni, det kommer ni se i min nästa video. Tryck där för att se en annan video. Tryck där för att se en video som YouTube tycker att ni ska kolla på. Vi hörs och ses. Hej då.